med orkestern som bildades i Malmö 2011. Och de har redan en fullspikad turnéplan. Dessutom planerar de ett helt nytt album, oavsett om de vinner skivkontrakt eller inte. Kaxigt och bra tycker jag. Kom och ge, kom och ta allt som jag har. Dessa smärtsamma och vackra rader förmedlar Magnus Meinert i orkestern som heter Voice.